Hej, idag har vi Cecilia Wikström, som vanligt svensk politiker från Folkpartiet, och Nils Torvald som är från Finland. Välkommen hit, du är liberal också. Och, jag försöker vara. Ja, och vi ska prata om att igår så presenterade kommissionen ett nytt konkret förslag om hur de vill att deras migrationsstrategi ska se ut. Där de för första gången använder något som heter Emergency Response Mechanism. Och Cecilia Wikström, du jobbar ju med den här frågan. Vad tycker du om deras förslag? Jag tycker att det är väldigt bra. Jag tycker att det följer upp på ett fantastiskt fint sätt den resolution som uttrycker parlamentets politiska vilja och inriktningen för framtiden. Men vad man har gjort här är att man har brutit ner och givit annex med siffror för hur många man ska ta emot via UNHCR, alltså vidarebosättare som FN redan har deklarerat har rätt till internationellt skydd. Men så är det också de vanliga spontana asylansökningarna som man på något sätt inser att man behöver adressera och att människor, medlemsländer behöver ta ett gemensamt ansvar för. Och de vill ju även att man ska, den här emergency response mechanism, att resterande 26 länder ska ta emot flyktingar från Italien och Grekland, ja, som är väldigt hårt drabbade just nu av asylansökande. Det är intressant. Det är väldigt intressant att man har hittat det här namnet, för vad det handlar om är ju ett helt nytt verktyg, precis som Temporary Protection Directive som aldrig har blivit utlöst. Men här löser man ut det samtidigt som man skapar det, och det tycker jag är väldigt bra. Så nu handlar det om att 40 000 människor som sitter fast egentligen i enklaver i Italien och Grekland, och det är eritreaner men framförallt syrier, ska kunna etablera sig och fördelas över Europas alla 28 medlemsländer på ett solidariskt sätt. Och jag tycker egentligen att alla länder som inte har tagit emot några tidigare, det är de som är de stora vinnarna här. För att de kommer att få se att de kommer att få nya möjligheter med nya människor som har andra erfarenheter än den inkrökta, inhemska sedvänjan som har fått härska för länge. Och Sverige kommer ta emot 1400 flyktingar från Italien och Grekland, och Finland kommer ta emot 800. Vad tycker du om förslaget, Nils Torvalds? Ja, när vi ser på det som Cecilia har varit inne på många gånger tidigare, när vi ser på katastrofens omfattning, så är det ju, kan man ju säga att, som man ofta säger i politik, att det är rätt väg men för lite. Jag menar att det finns kanske 1 miljon syrier som har blivit tvungna att lämna sina hem. Det finns kanske 8 eller 9 miljoner människor i världen som är på väg någonstans. 50 miljoner flyktingar just nu. Ja, så att vi har alltså eventuellt den. Det var väl det Ban Ki-moon sa igår i det där här i salen, att vi har den största flyktingkatastrofen sedan andra världskriget. Och det där, och då ställs ju frågan att hur ska vi klara av det här? Därför att nu är det väl men vi ska ta 40 000 från det där, huvudsakligen från läger i det där i Grekland och Italien. Och så ska vi ta kanske 20 000 från läger som inte finns i Europa. Och därmed så har vi lite som Pontius Pilatus, så har vi tvått våra händer. Men detta är ett minimum. Man kan ju ta fler, och Sverige tog förra året 30 000 asylsökande, och Finland 2200. Har vi beviljat då i Sverige 30 000 människor möjligheten till ett nytt hem, ett nytt land, men också att bli potentiella arbetare och skattebetalare och bygga upp vår välfärd och vårt välstånd, ja, då är det väl ganska rimligt att alla länder bidrar. Och jag välkomnar särskilt att Finland nu också öppnar sina portar lite mer. Jag tänker ju på det där med Finlands saker vår, och vi har delat både kung och krona och varit ett land, och det är ganska rimligt att vi utjämnar de här skillnaderna som råder också på det här området. Och jag undrar lite grann, hur ser man i Finland på det här förslaget? Det skulle vara intressant att veta. Ja, det blir intressant därför att vi har ju sen idag en ny regering. Just det. Som är 5 timmar gammal. Som för första gången inte har Svenska Folkpartiet med, och det beklagar jag. Ja, men vi ska se hur de här klarar sig utan oss. En del av det partiet, 4 ministrar, kommer från Sannfinländerna som inför det här beslutet protesterar högljutt. Nu har de ändå blivit tvungna att godkänna ett regeringsprogram där vi egentligen ställer oss på samma linje som tidigare. Så att det där,
vilka spänningar det här åstadkommer på den politiska nivån när plötsligt en ganska opportunistisk det där valkampanj får sin utlösning i det där i ett beslut som går 180 grader i annan riktning. Det där. Så att det där mogenhetsprovet för den här regeringen har börjat. Och jag är inte alldeles säker på att de klarar den här mogenhetsexamen. Det där riktigt galant. Vad säger människor generellt då? Tycker folk att det är bra att kommissionen kommer med det här förslaget och att alla EU:s 28 länder och inte bara de här 6 länderna som har tagit emot det stora flertalet flyktingar, att vi nu alla ska göra detta gemensamt på en europeisk nivå? Vad tycker folk om det? När du ställer den frågan det där så kan jag säga att om vi tar av finlandssvenska dominerade kommuner uppe i Österbotten, det vill säga mittemot Umeå, Närpes eller Korsnäs, som har varit så att säga finska mästare på att integrera människor. Mm. Där är det inget problem. I Närpes, när du kommer till Närpes och du visar dig vara en god arbetare där, så har du din identitet den vägen. Du behöver liksom inte Man behöver inte fråga efter födsel eller hudfärg eller ögonfärg eller religion, utan det där, utan identiteten ligger i det där i det du klarar av att göra. Sen har vi ganska problematiska områden. De österbottniska kommunerna har traditionellt haft en ganska låg arbetslöshet. Det betyder att den som kommer till landet, den har lätt att hitta ett arbete och bli integrerad den vägen. Kommer du till krisområdena i Finland, och vi har ju av dem, och som är desto mer glest bebodda. Åker man upp till Kajanaland, då har en folktäthet på ungefär 2 människor per kvadratkilometer. Och stiger det plötsligt in en människa från Syrien eller från Eritrea där, bland de här 2 andra där, så har det ju förändrat liksom det procentuella fördelningstalet ganska mycket. Så det handlar om det där hur vi integrerar dem, var det finns arbetsplatser, var det finns också den omgivande, så att säga, det omgivande medborgarsamhälle. Jag menar att om man ska komma till ett ganska underligt land som Finland där största delen talar ett underligt språk och integreras det där, så har det, tror jag, en stor betydelse ifall man blir välkomnad eller om man blir ovälkomnad. Mm. Så att det finns liksom, om man startar på rätt fot, om man startar på rätt bok, så hjälper det. Men tror ni att detta kommer få effekt? Kommer fler länder att ta emot fler flyktingar med hjälp av det här? Alltså, man kan ju aldrig, jag säger det 100 gånger, man kan aldrig lagstifta, även om Nicky och jag skulle älska att vi kunde lagstifta om solidaritet och gemensamt ansvarstagande, så går inte det. Men här tror jag att vi ser en effekt. Vi tar första steget mot att vi kommer att åstadkomma solidaritet som en konsekvens, därför att om var och en lever efter spelreglerna och tar sin del av ansvaret, då bygger vi den goda cirkeln av tillit, att vi litar på att alla tar sin del och gör sin sak, så att säga. Men är detta tillräckligt? Vi sätter ju inget tak, utan det här är nu tröskelvärden. Minst så här många ska länderna ta emot. Både. Finns det inte en risk för att länderna kommer tycka att nu har jag gjort mitt och nu gör jag inte det? Men kanske det. Men det är ju allting som är bättre än noll är ju ändå en fantastisk möjlighet. Men du har ju också det där du har de olika politiska kulturerna, de olika politiska partierna. Men att alla europeer är inte ogästvänliga i förhållande till flyktingar. Det ska vi vara tacksamma för. Och sen ska vi klara av den här diskussionen med våra inte riktigt lika öppna det där medborgare. Mm. Och vi måste ibland också ställa oss frågan varför de förhåller sig så negativt. Ja, exakt. Ja, men att vi har intressanta krisområden i Finland där den gamla pappersindustrin har haft sitt fotfäste tidigare. Och där så att säga en struktur har rasat samman. Mm. Och plötsligt har du människor som gamla pappersarbetare som ändå ansågs vara en elit i det gamla arbetarfinland. Plötsligt har du dem så att säga ska leva på arbetslöshetsunderstöd eller bli förtidspensionerade. Det där. Och då har man liksom det har hänt någonting i deras näromgivning som har gått den på äran.
Och då ska vi liksom kunna klara den frågan. Precis. Också. Och Sverige, vi har ju tagit emot väldigt många. Men samtidigt så har vi ju varit bland de absolut sämsta på integration. Alltså det har tagit i Sverige, nu är det visserligen lite bättre, men det har tagit i snitt 7 år för en människa att komma i arbete. Från det att man kommer som flyktingar. Och jämför det med USA där alla får ett bidrag under 6 månader. Och sen måste varenda en komma och börja jobba. Och när jag pratade med UNHCR-chef i USA som sa, ja, vi ger 6 månader ett bidrag men sen ska alla ut på arbetsmarknaden. Och då spelar det ingen roll om man är professor i matematik eller civilingenjör eller läkare eller analfabet. Alla börjar jobba på McDonald's eller Walmarts. För där lär de sig språket. Och sedan under tiden validerar man betyg och allting sånt och de kan efterhand söka ett kvalificerat arbete. Men det är den hårda, tuffa amerikanska modellen, så gör de. Och vi ska bara lägga till att USA är det land i världen som tar emot flest UNHCR-flyktingar. De tar emot 70% av världens UNHCR-flyktingar. Medan EU, alla 28 länder, har tagit emot 7%. Det är ju inte bra betyg för oss. Men sen kanske vi ska komma ihåg att Walmart inte är världens bästa arbetsgivare. Nej, absolut. Men människor kommer i arbete, ja, det jag försöker säga. Efter 6 månader så är man i jobb i USA. Ja. Och i Sverige ska det ta 7 år och det är ju inte rimligt naturligtvis. Det är bibliskt. Det blir 7 onda år. Och 7 år för Rakel. Ja, precis. Och det blir 7 verkligen onda år för alla, för samhället. Och också för trovärdigheten. Jag menar, när människor... Vanliga svenskar ser att här är folk som inte gör någonting utan lever på bidrag i 7 år. Det är klart att man reagerar på det, för det är ju inte rimligt. Så ska inte ett samhälle fungera. Mm. Kommissionen vill ju att detta ska implementeras i slutet av det här året. Kommer det bli verklighet efter förhandlingar med parlamentet och ministerrådet? Vi kan ju inte läsa tecknen, men säg så här. Vi har brutit i parlamentet ny mark. Vi hade en resolution för en månad sedan som sa någonting som man inte i hela Europas historia har sagt. Vi har därmed visat den politiska inriktningen. Kommissionen har plockat upp det och förfinat instrumentet och visat fram detaljer hur det här ska gå till. Nu vet man vart vi är på väg och det är möjligt att det kan vara segt för det finns somliga medlemsländer som sparkar vilt omkring sig. Och det kommer nog, tror jag, i rådet sammanträde här om 10 dagar, 2 veckor att bli en situation där vi ska vara ganska glada, Nicka, att vi slipper vara med. För de kommer slåss alltså och bråka något fruktansvärt. Men vi ska komma ihåg att det är första steget. Vi kan önska oss mycket mer. Men vi har angivit en ny färdriktning och jag är väldigt stolt över att 2 av 3 europeiska institutioner är överens om tagen. Du får sista ordet. Ja, jag kan bara säga att det där, och det här är ingen beställd replik, att Cecilia var ganska viktig i den diskussionen som vi förde här. Ja, och vår partigrupp är ju den första som har haft en heltäckande politik för allt vad asyl heter, både allt vad migration heter, både asyl men också den lagliga migrationen med arbetskraftsinvandrare och studenter och forskare och allting sånt. Så att vi är på god väg och nu gäller det bara att vi får många med oss. Tack så mycket för att du kom, Nils Thorvalds, och tack Cecilia Wikström. Vi ses nästa vecka igen. Tack så mycket.